Efter att ha blivit klar med mitt hem på Söven så kan jag äntligen ta det lite lugnt. Det är så skönt att bara sitta och titta ut genom mitt fönster. Men jag måste även komma på vad nästa projekt ska bli. Än så länge har jag varit ganska fattig med mineraler på Söven. Så det kanske är dags att bygga en iron farm. Och jag vet den perfekta platsen för det. Så jag har utökat lite här just på min tågstation. Så jag har byggt en liten, typ som en liten, där man sitter och väntar på tåget. Och sen så har jag utökat lite med den här plattformen här. Så man kan gå upp här. Och så har jag börjat på en liten simpel väg här liksom. Där jag ska ha lite olika hus och kanske en bro över här liksom. Så man kan bara gå över till den sidan om man nu skulle vilja det. Så det känns som att vi har en grund till en liten bas här. Men jag har pratat om att ha farmer i olika hus. Jag har börjat på en liten grund här till en iron farm då. Det ska vara som ett klocktorn. Och i klocktornet så kommer då det finnas en iron farm helt enkelt. Så jag har gjort en liten design på klocktornet då. Och vi ska hoppa in i creatives så kan vi kolla in den. Så här är alltså designen på själva klocktornet då. Ignorera den designen, det var en annan design jag försökte med och den blev inte alls bra. Så det är det jag tänkte bygga upp i alla fall. Så vi kommer behöva samla ihop lite material för att kunna bygga den då. Jag började med de här pelarna som sagt och stone bricks är inte jättesvårt och sådana tiles borde jag ha råd med tror jag. Det är bara mud bricks som kommer behöva skaffa liksom. Så vi borde vara redo att kunna bygga upp den här. Hur är det man gör mud bricks nu igen? Just det är packed mud. Wheat. I don't know. Vi kommer behöva ganska mycket wheat. Det här var inte riktigt det jag tänkte mig. Jag tror vi kommer behöva bygga upp en wheat farm innan vi bygger den här. Jag vet att jag har en liten wheat farm här. För jag har ju... Detta har jag byggt sedan tidigare på Söven, sedan länge tillbaka. Så då byggde jag lite små farm här, en stenfarm. Men vi har en liten wheat. Okej, den var ganska större. Den var större än vad jag tänkte mig att den var. Jag hade den här räckt egentligen. Men det kan ju aldrig skada med fler. Jag tänker mig att vi ska bygga upp ett litet hus där vi har en liten wheat farm. Vi kan ändra det huset sen till vad vi vill ha där sen liksom, men... Tanken är att det ska vara wheat farm liksom. Men vi kan börja med att liksom ta det vi ska ha helt enkelt här. Så där och så plantar vi tillbaka. Så där, då var det omplanterat. Så jag tänker mig att vi kan bygga farmen här kan det bli bra. Så ett litet hus här. Jag tror det borde vara en tillräckligt bra plats. Just det också. Jag gjorde lite custom terrain saker här liksom. Då har vi i alla fall två farmer som vi kan gå lite fram och tillbaka och hämta mellan. Kommer även behöva skaffa lite mer mud. Och visst, man kan ju alltid liksom bara göra om dirt till mud. Men det är lite drygt och tar lite tid. Och det behövs flaskor och det behövs vatten och det behövs allting. Och det behövs massa dirt. Jag tror det är bara bättre att sticka till ett mangrove ställe och samla lite mud där. Men först tänker jag att vi ska bygga upp det här huset då som vi ska ha våran farm. Så vi kör en liten timelapse på det och så sätter vi igång. Ladan för det som ska vara våran vetefarm helt enkelt. Vi har ingen inredning här inne men tanken är inte heller att det ska vara så mycket till inredning. Kanske fixa taket någon gång liksom lite snabbt sådär. Men först och främst är tanken att det ska vara en vetefarm och väggarna ska också fixa lite där. Men för att liksom skynda på processen för att vi ska kunna bygga den klocktornet där så kör vi så länge. Men här... ni såg ingenting. Så det blir en ganska liten farm jämfört med den vi hade i grottan. Sådär alltså.
Sen tänker jag att vi kör någon liten slags path här liksom. Sen är det tänkt att vi ska ha lite som ett område där vi har workbench och sådana grejer. Så vi sätter in det och sen ska jag lägga golv här. Men det tar jag sen. Ja. Så då är det egentligen, då ska vi bara sitta här och farma och ja, i stort sett egentligen bara åka fram och tillbaka mellan båda farmerna och farma massa vete helt enkelt. Så vi kan få ihop till mudbricks helt enkelt. Och då har jag färdig. Men då harvest vi här och så kommer vi tillbaka när vi har ganska mycket vete. Jag tänker så här att André är ju i den chunk, eller han har ju liksom det uppladdat där ju. Så jag tänker mig att vi skulle kunna dra iväg och leta efter mud medans den farmen håller på att håller på att växa liksom. Så vi åker runt lite och letar efter mud, tänker jag. Okej, alltså hur krymmer den här genereringen nu? Kolla hur bad det ser ut som att... What? Är inte detta samma ställe som... Ja, men det är exakt samma ställe. Vad sjukt. Och där hittade vi med en groove swamp då. Så vi ska landa här någonstans. Och så ska vi börja hugga... Bam! Hugga massa mud helt enkelt. Svårt att säga om det här kommer räcka. Men jag hoppas att det kommer räcka i alla fall. Och då var man hemma igen. Så, då har vi craftat lite mudbricks då. Men i alla fall, jag kommer farma lite vete och allt det där tills vi har mudbricks. Så vi klipper dit. Så då har vi samlat ihop lite saker här nu då. Så vi har ju lite sten och sånt här. Jag tror att detta borde räcka. Men vi har ju mudbricks här. Och jag tror att detta ska räcka. Jag behövde hämta lite mer för jag gjorde lite uträkningar. Jag tror det som jag hämtade där nu. Detta borde räcka. Så då är det väl inget annat som stoppar oss från att faktiskt börja igång och bygga. Medan jag samlade ihop lite resurser eller liksom samlade ihop vete och allt det där. Så passade jag på att bygga ett till custom-träd där. Det största trädet som faktiskt finns här just nu. Då. Men yes, då kör vi igång då. Så då har vi pausat bygget här lite då. Och jag ska berätta varför jag har pausat bygget. Vad är det? Remains of Kraftens House. Aha, det är det huset som stod där borta som han förmodligen har rivit. Det har kommit en dirt trappa här. Jag tänker att den här överdelen här som ni ser, det är här jag ska bygga Iron Farm helt enkelt. Och jag tänker mig att det är nog smartast att bygga Iron Farmen nu. Innan det kommer massa väggar, för det kommer att bli hemskt sen. Det kommer bli trångt, det kommer bli svårt att bygga tror jag. Så jag tror det är smartast att bygga Iron Farm nu. Sen bygga igen allting. Då ska vi försöka få hit en zombie. Okej, så det är natt nu. Och det enda vi ska ha nu är en zombie, helt enkelt. Men vi har faktiskt redan förberett... Varför lät det som ett tv-program? Det är precis. Jag har redan förberett en zombie. Och han heter även zombie också. Vi ska försöka få upp han här. Utan att han ramlar. Jag hoppas att jag tänker rätt nu. Ska vi se om vi kan få han att... På något sätt... Vänta. Han var ju typ där, fast vi får nog slå han lite. Aj då. Jag har en idé, tror jag. Där tror inte jag du kan röra dig. Så tar vi bort den. Nej. Okej, så. Och sen så sätter vi ett block så. Och då borde du vara fast. Då har vi en zombie där inne jag hör. Så vi kommer behöva villagers här efter sen. Frågan om jag kommer behöva döpa om villagers sen också kanske. Jag vet inte, för att ibland när jag byggt den här farmen så har den buggat för mig. Att villagers bara... försvinner av någon konstig anledning. Så jag tror för säkerhetens skull så ska jag ge alla tre ett jobb och jag ska även ge alla tre ett namn också. Så vi tar ut dig från den här vägen. Kan du se den här uppifrån? Mm,
Okej. Eller har du fattat? Oj, förlåt. Så. Det här är läskigt alltså. Ett felsteg och de faller ner. Då ska vi se. Då måste jag på något sätt gå runt dig. Och så måste jag lite farligt putta dig till railen. Och sen... Nej! Det var nära. Så, nu borde jag kunna bara putta dig hela vägen. Även om inte det går så snabbt. Där är du väg. Nu ska vi bara se hur vi ska få upp han här. Jag antar samma metod. Så om vi placerar ut den så... Det... Nej! Vad ska du? Jag håller på med. Nej, det var inte Jacob. Jag har inte byggt. Kan du vara här uppe i några minuter eller några sekunder in tills jag går och hämtar lite madblocks? Gå inte. Vad ska du? Nej, vad ska du? Så, vi måste ha en säng till han. Nu ska jag vara försiktig. Nej. Ta det lugnt. Okej. Nu är den fast där i alla fall. Det är alltid stressfyllt att hantera villagers. Så då hämtar vi alltså en till villager. Ser du den här? Vad ska du? Har du hittat ett jobb här borta? Ja, det har du. Det är inte ditt jobb. Nej, det är inte heller ditt jobb. Finns det ett jobb här inne också? Vad ska du nu? Har du faktiskt hittat min låda här borta? Botten, se om du kan se den hela vägen bort hit. Yes! Ska jag bara vänta på han att gå hela den här vägen. Sådär. Woo! Då har vi vår andra villagers. Nej, men titta vem som kommer på besök. Där. Nej. Nej, varför kollar du den för? Nej, vad har du nu hittat? Det finns ingenting av värde här inne. Okej, du vill sitta och chilla här en stund, eller? Vad vill du prata om? Nej, tack så faktiskt röra på det. Vad ska du? Nej, gå inte ner. Hoppa inte ner. Då har vi han inne i sin lilla bur. Då har vi bara en villager kvar. Då inväntar vi sista villagern han är på väg dit. Och på här direkt. Yes. Ja. Så. Sen nameplate. Där. Varsågod. Och det var alla villagers. Det tog sin lilla tid. Men äntligen har vi alla på plats. Då kan vi börja bygga resten av farmen då. Jag tror vi kör en timelapse för det, så ni får se det. Då är farmen klar. Hoppas jag. Jag hoppas att den här kommer funka. Jag känner mig inte så säker. Anledningen till varför jag känner mig så osäker är för att jag har behövt minska på den här farmen. Den här ytan som de ska spana på är mindre än vad i originaldesignen är. Jag kommer inte ihåg vem som har gjort den här designen tyvärr. Så jag kan tyvärr inte länka någonstans. Men om ni söker Iron Farm så kommer den säkert komma upp på YouTube. Då är det egentligen bara att bygga upp den sista biten här då. Sen, ja... Borde det vara färdigt? Då är klocktornet äntligen färdigt. Kanske att jag kommer lite då lägga till lite fler detaljer och sådär. Men annars så är jag ganska nöjd med det.
Men vi har ju en sista detalj kvar. Och det är att vi ska sätta igång farmen. Och se om den faktiskt fungerar. Och det måste vi göra genom att flyga upp här. Så det är helt enkelt de här stenarna vi ska ta bort då. Så den och den. Och då borde spana en Iron Golem. Ja! Den funkar! Okej, men än så länge så verkar det sig då som att den här funkar. Så, då har vi en ett litet ställe här och så har vi 10 iron redan. Så får jag se, jag kommer nog göra något slags kistsystem här inne sen. Men då så, då är vi färdiga. Titta här. Titta på tornet här. Det ser ganska coolt ut faktiskt, måste jag säga. Jag gillar det. Så tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Hoppas att ni tyckte det var kul. I så fall får ni jättegärna ge en like. Det hjälper mig jättemycket. Kommentera också och även prenumerera om du tycker att det känns som att det content jag har släppt nu på senaste har varit nice. Så gör det jättegärna. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.